Mina damer och herrar och alla andra. Kulturskolelärarna i Lindesbergs kommun har under många år, sedan 2008, i den här formen varit ute på förskolorna i en satsning som kallas för Kultur i förskolan, förkortas KIF. Vi är 6 personer som har varit engagerade i det här. Fyra av oss kommer att vara med här idag. Vi har under ett läsår besökt i stort sett alla förskolor i kommunen. Vi har under 9 veckor inför avslutningen så har vi varit ute på förskolorna med sånger och danser som vi har engagerat barnen i. Efter de 9 veckorna så har vi kommit fram till en turné. Turnén genomförs då under en vecka. Vi besöker de förskolor som vi har varit hos under terminen. Och vi skapar en föreställning där barnen då engageras genom dessa sånger och danser som vi har i förhand lärt ut. Det är olika teman varje år, och i år så är det klimatet som är temat. Vi vill inte att barnen ska känna någon som helst klimatångest. För det har varit väldigt viktigt att ha en positiv vinkel på detta med klimatet. I vår berättelse så har ett plåtmonster tagit sig in i en djungel och där skapat kaos. Men vi satsar då på återuppbyggnad. Och hur gör man för att bygga upp en trasig djungel? Barnen har varit mycket engagerade och vi har under föreställningen kommit på att det är bra att hjälpas åt helt enkelt. Och här ska jag nu presentera de medverkande. Vi har då på plats idag Anna Johansson. Vi har också Claes Friman. Jag heter Maria Lindstedt. Och vi har 2 stycken som inte är med idag. Men det är Altan Suk Demberell som kallas för Aggie. Som har bild. Och sen har vi Anna-Karin Ljung som har dans. Och hon är inte heller här. Men vi har skaparen utav den fantastiska musiken här. Och det är Camilla Marlene Friman. Så nu ska du berätta lite grann hur du tänker kring de här fantastiska sångerna. Ja, men vi brukar ju hitta på en föreställning och ha lite olika karaktärer som jag ser musik till. Och då tycker jag att det är spännande och viktigt att man spelar musik i lite olika genrer. Jag försöker alltid hitta på ja, men lite poppigt förstås, men också kanske lite mer folkmusik eller lite rockigt och så, för att jag så gärna vill att alla barn ska få känna till många olika musikgenrer. Det tycker jag är viktigt. Och i den här föreställningen med en massa djur så har jag liksom försökt att hitta lite olika karaktärer. Hur djur kan vara. Nu kommer vi ju att träffa 3 av de här 10 djuren som jag skulle låta till. Så idag så blir det, ja det kommer ju snart förstå vilka djur vi är. Då har jag kanske redan vet. Åh, den har vi något öron här.
Men den är rätt sönder. Förutom vi som är här så har vi haft lite senor och en flodhäst, tiger och ett lejon. Och idag kommer ni alltså få träffa oss tre här. Du lockade bli enhörd. Okej, är ni lite redo nu då? Nu är det så här nämligen att vi har ju danser som Anna-Karin hittar på till de här fantastiska numren. Och nu kommer vi börja med en kroatisk dans. Kommer du att bli presenterad? Med en apdans
Och kan ni tänka er att det här handlar om väldigt glada apor. Så nu får vi svänga loss. Från början så är det så här vi rör oss när vi går genom djungeln. Och sen kommer de glada aporna och de säger aaaaaaah! Och så gör vi så här. Här kommer aporna, då tittar vi så här. Och så gör vi aaaaaah! Och så mot andra hållet, här kommer de glada aporna. Och sen vinkar de så här. Häng med i våran dans. Och sen aaaaaah! Och sväng med din svans. Och vi sjunger de glada apornas dans. Är ni med? Ja! Ja! Thank you.